Kan du berätta för mig vart du ska någonstans? Jag har bestämt mig för att göra någonting av mitt liv. Jag ger honom 45 minuter. Max. Från manusförfattarna till Toy Story. Jag vet vem du är. Du är snubben i pjäsen som får grädde i ansiktet. Jag är DJ Doggy Dog. Och mina polare kallar mig... Eller jag har nog inga polare. Du borde följa med mig på min resa. Han är seriös felkopplad någonstans. Nya vänner. Jag hörde dem prata om att stjäla till oss dockor. Och mamma mia. Nya äventyr. Jag kan inte rädda dem. Planen är att improvisera. Det är ingen plan. Framåt! Jag får inte bli vård. Våga använda din fantasi. Ja! Det finns inga gränser för fantasin. Dan, min polare. Släpp inte min hand och lita på mig. Superpolarna. Jag är DJ Doggy Dog. Whack, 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 whack. Kommer på bio i februari.